Dag 30. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttal. Repetition. Vad, du, jag, till maten, dricka, tycka om, nej, mjölk, mjölken, mjölk, mjölken, vatten, vattnet, vatten, vattnet, en öl, 2 öl, en öl, 2 öl, vin, vinet, vin, vinet, juice, juicen, juice, juicen. Vad dricker du till maten? Vad dricker du till maten? Jag dricker vatten. Jag dricker vatten. Dricker du vin till maten? Dricker du vin till maten? Nej, jag dricker mjölk till maten. Nej, jag dricker mjölk till maten. Jag tycker om att dricka vatten till maten. Jag tycker om att dricka vatten till maten. Jag tycker inte om att dricka öl till maten. Jag tycker inte om att dricka öl till maten. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.